Gott, bitte ein Pucki da. Ha kontroll, Joel! Och så jobbar vi inte! Vänta, vänta! Bra! Det är så bra, Axon! Snabb i tanken, härligt! Flytt över, Ingvar, kom igen! Centrera laget på revin, bestämmer! Håll ihop! Tajt! Albin, kom in närmare! Isak, närmare vid Joel! Vi byter hit oss!
ut mot dem. Ja, ja, Joel, nästa, dit! Bra, Ringvall! Sakta rygg! Bra, Melvin! Bra, Melvin! Ja, vad bra du är, Melvin! Full kontroll! Bra, då sätter vi press, ställer vi in i det. Bra, killar! Bra, Lolo Silven! Bra, Ringvall! Ja, det är lugnt. Jag ska komma i djupet. Det är helt rätt, Otto. Bra löpning. Bra start på löpningen. Bra, där vinner vi den två gånger, killar. Precis vad vi vill. Kasta på djupet! Stänger vi. Kom igen, hela vägen. Bra, flykta Isak, Djupet! Vågat, Joel! Lite mer löpning, Moboy! Du måste hitta positionerna, Moboy! Du går lite för mycket! Bra, Moboy! Ta den med vänster, Leo!
första stolpen, Isak! Där! Teo, vi kan byta! Teo! Släpp boll Isak! Ove, kom och byt! Och den gillar också Elias. Då lyfter vi! Måns! Flytt över laget, kom igen! Thank you.
Byter när du kan. Full fart. Viggo. Kör här. Viggo. Defensiva. Defensiv. Best man, Kelly.
Viggo, Viggo, nu får du ta större ansvar för vi är ju bara en mittback. Ja,